Så då är det lördag. Idag ska vi gå på mässan. Klockan är tidigt. Vi ska typ käka frukost på hotellet först innan vi drar dit. Så vi ska ner och möta Foppa nu. Biltema. Så nu vi käkar frukost, är på väg till mässan. Jag ska hämta ut presspass och allt sånt, tjosa hejsan. Som jag inte vet hur det funkar, fett läskigt. Men det löser sig nog, hoppas jag. Så nu har vi kommit in, vi har hämtat ut presspassen. Vi ska gå och kika, filma lite bilar, hade vi tänkt. Jag såg en stor skylt här uppe. Så det första vi möts av här är en stor Rocket Bunny-skylt. Jag är inte ett stort fan av Rocket Bunny, men på GT86 är de fan jävligt snygga. Och så ser det ut som att det står en något trevligt här under. Typ en R35 kanske. Men det får vi inte se än. Bra. Kolla, en Rocket Bunny med Fitman. Jag är inte jättebra på att göra såna edits, men jag tänkte försöka slänga ihop något schysst med massa goa bilar här inne, så vi kör på det här. Ska inte den där sitta fram? Men den kan sitta bakåt om man vill.
Så nu har vi tagit oss till hall X, oj oj hallen så att säga, eller hallen som oj oj har i, och så massa violent, oj oj, massa sådana coola bilar, stansbilar, så vi ska kika lite här. Så nu har vi kollat igenom det mesta som är så här av intresse. Vi har ju stora hall D med massa jänkare, så har vi gamla klassikerhallen. Så vi ska kolla lite där när Foppa och de andra kommer. Men ja, ganska nöjda när de öppnar om en kvart. Så det står folk uppradade utanför och väntar. Så ja, snart kommer jävligt med folk i alla fall. Ja, jag ska passa på. Hallå, hallå! Ja, tjo! Tja, hey, hur är läget? Bra. Nu är alla här, nästan. Alla är fan, jag kom så här 3 minuter innan öppning. Ja, roligt. Det är verkligen bra. Ja, ja. Fick du armbågar igenom allt folk? Ja, här ja. Ja. Jag gick efter de här, de bara tröck sig fram. Ja, vi var klockan 8. Ja, ni varit här inne sen 8? Ja. Jag är jättesen. Jag kunde ju varit här för 2 timmar sen. Ja, vi var här för 2 timmar sen. Min polare är ju så jävla långt. Jaha. Vart är Halo Jonsson nu då? Va? Vart är Halo Jonsson nu då? Ja, han parkerade typ en halvtimme sen. Men just det, han är ju vanlig. Ja, han är ju vanlig, han är ju såhär dödlig. Han är ju vanlig dödlig, han får gå in i. Han var fan sned över det. Han var fan Ja, självklart. Det har redan varit runt 4 varv på allting. Ja, typ. Så nu går vi runt och kollar med Foppa och tjej. Vi är i hall D nu med massa amerikanska bilar. Och det är en jättestor lastbil här borta som vi måste kolla. Så vi ska försöka ta oss dit. Ja, vad bra det såg ut inuti.
Och någorlunda lång. Så nu ska vi ut och ha fanträff. Jag träffar Kevin och hans pappa här. Så vi får se om det har kommit några folk. Spännande. Ja. Hej, där står ju Daniel. Och han är på sitt fanträff. Vart ingen dricka till dig. Så nu är fanträffen slut. Det var jävligt kul att träffa så mycket folk. Det är bara stormade människor. Och alla klistermärken tog slut tyvärr. Så det var inte alla som hann köpa. Men nu ska vi då kolla på påsksladden. Den börjar snart. Så det kommer bli fett. Tjena. Ja. Vad fan ska man säga? Ja, helt Juli, vad heter. Fan. Ja. Vad har vi här från Boven? Rasmus från Boven. All right. Så nu har vi kommit ut på banan, de håller på och preppar lite, flyttar på lite ramper och sånt, för det har varit så här skotershow innan. De håller på att skjuta lite tröjor här och grejer. Det var en jävla krut i den här kanonen. Vi som inte vet att jag fick ingen sen får fråga pappa. Inspektare som gjorde det, hör jag luftpistolen igen också. Jag vet inte hur du gick den första som träffade han där i kör. Det är någon som har här var det jag menade om att vi skulle sikta på dig. Det var ingen fara annars. Först ut, då börjar vi kvalet. Horsen och törnen. Kvalet på vinkeln. Ut på Tobias Andersson är en lång spösa
jag är rätt tyst när han kör för att det pratar rätt mycket för sig själv väldigt talat. Jag har ju försvarat just det där momentet en gång. Andreas med Mange i den här BMW 8-serien. Fantastiskt verkligen. Härligt, med Mange från Mad Drift alltså i den här BMW. Vi kommer då att se hans fina haj på sidan av bilen. Här kommer då Linus Joensuu som kör sin gamla bil. En Volvo 242. Det är inte nödvändigt, men det är bara...
en av de här killarna. Kalle Linarsson då, i sin Nissan 370 Z. Fantastiskt vacker bil, men har väldigt mycket problem med det här. Världens få bilar, man har faktiskt köpt en Nissan 370. Ja, hoppas jag får en så jävla rullar om man ska fortsätta få bilar i kvällen här. Precis. Extremt stor roll i den här sporten.
men ännu större roll här idag på Elmia, där man verkligen måste få upp tempet för att få åka i rätten. De här däckarna som jag sa förut, de har bara sin arbetstemperatur väldigt högt upp. Så ja, här kommer Kim. Kim Fors alltså. Och sin andra repa. Kurvan, det är att han ska få komma ut på banan. Nu ska vi stäcka till Gunnarsson. Det finns så mycket potential i både han som farlar och den här bilen.
Så vi är tillbaka på hotellet nu, vi har softat ett tag, men jag ska avsluta den här videon här, för jag tänkte göra separat video från allt från mässan och sånt, och sen alla bilträffar och sånt efteråt. Jag är inte riktigt säker hur jag ska göra med, om jag ska lägga upp den här videon efter det vi ska göra nu ikväll, eller om den kommer före. För den här videon, jag tror den kommer ta ganska lång tid att redigera, så jag ska nog göra det när vi kommer hem till Sundsvall, eller så den kommer någon dag efteråt. Men ni lär ju märkt det, om det kommer till en video innan, så ja, det är inte så stor grej. Men jag hoppas ni gillar videon. Jag tyckte det var skitkul på Elmia. Det var jättekul på fanträffen, träffa massa folk. Och det var schyssta bilar inne på mässan, och kolla på driftingen var riktigt nice också. Så hoppas ni gillar videon. Glöm att trycka på gilla-knappen. Lämna en kommentar och så prenumerera om ni vill se mer sådana här videos. Så ses vi igen imorgon som vanligt. Hej då! Så jag sitter och redigerar nu, och jag glömde säga det i videon, men stort tack till Bilsport Performance och Custom Motor Show för att jag fick presspass och tillgång att komma in och filma, komma ner på banan, påsksladden och filma där. Och ja, jag hoppas att vi får göra nästa år igen så vi kan leverera sjukt bra video då också. Så stort tack till er för att ni gjorde det här möjligt, så hoppas jag att vi ses nästa år igen.